Välkomna. Jag trodde att ni skulle dansa in när ni hörde den musiken. Välkomna. Tack. Välkomna. Tack. Ja, Fredrik, vi tänkte börja med dig. Kinas tillväxt faller och det oroar ju många sparare, och det är ju överkapacitet när det gäller fabriker, fastigheter, vägar. Vad är det som händer i Kina? Vad ser du framför dig den närmaste tiden? Ja, jag ser en process där Kina faktiskt blir mer normalt på alla sätt och vis. Man frångår den gamla tillväxtmodellen som baserades på tunga statliga investeringar, stort beroende av utrikeshandel. Så går man in mot mer, så att säga, innovationstjänstesektorsdriven utveckling. Och man vill med den nya ledningen, nya, de tillträdde november 2012. Men ledningen under Xi Jinping och Li Keqiang, om man säger så här, väldigt enkelt uttryck, vill ha lägre tillväxt till högre kvalitet istället för tvärtom, som rådde tidigare. President Xi också, han pratar ju mycket om det här med korruption och så. Men vad tycker du är hans viktigaste bidrag till ekonomin? Är det just där att försöka tygla den lite så att det blir mer kvalitet än kvantitet? Ja, absolut. Och i det sammanhanget så finns ju ändå kopplingar till den här antikorruptionskampanjen som pågår där. För att citera presidenten själv, man ger sig på både tigrar och flugor. Och den här har hållit på väldigt länge och kommer att hålla på ytterligare ett väldigt långt tag. Men det viktigaste tycker jag är det tredje plenarmötet som kommunistpartiets centralkommitté höll i november 2013. Där de kom fram med ett oerhört ambitiöst reformprogram med 60 åtgärdspunkter. Som ju då, om fullt förverkligad, kommer att verkligen driva Kina mot mer marknadsekonomi. Man lämnar större utrymme för den privata sektorn. Man minskar de stora statliga bolagens inflytande. Man skapar mer hållbar tillväxt. Så att goda föresatser, det kommer givetvis att vara oerhört utmanande på ett så stort land att förverkliga. Men riktningen är klar. Karin, vi hade en gäststudent hemma hos oss från Tanzania. Jag frågade henne, ska inte du bli ingenjör så du kan bygga landet? Och då sa hon, nej, det gör kineserna. Ja, det finns väl en viss sanning. Och det tyckte inte hon var roligt, utan det var bara, aha. Ja. Vad säger du när du reser runt i Kina, eller förlåt, i Afrika? Vilken roll har, upplever du, de här länderna, de här ekonomierna som du träffar, och Kina? Hur ser det ut i ditt perspektiv? Jag tror att många tycker att kineserna är ganska pragmatiska i sitt agerande i Afrika. Det är tydligt vad de vill, och de tycker att här behövs en väg. Då bygger vi en väg. Och så går det lite fortare. Så att jag tror att det är en relativt positiv relation. Sen finns det alltid incidenter som händer. Men nej. På överlag så tror jag man ser väldigt positivt på Kinas närvaro. Men investerar du i cementbolag och vägbyggare då, eller som kan konkurrera med kineserna, eller har du gett upp det och kört konsumentspår? Kinesiska byggbolag är så otroligt stora i sin kinesiska verksamhet, så den afrikanska delen blir så liten för dem. Men det finns ju sydafrikanska byggbolag som man kan investera i. Nej, för oss så får man väl kanske vara medinvesterare i någon gruva eller liknande, de är kineser, men annars är vi inte egentligen, utan vi ser väl att företagen drar nytta av det kineserna bygger och sänker kostnaderna i form av lägre transportkostnader eller bättre kommunikationsmöjligheter. Det här var ju en liten annan bild kanske än vad man som svensk har av kinesiska investeringar utomlands. Är det någonting som vi har missuppfattat om Kina i Sverige, eller finns det någonting som man bör tänka på och sätta på sig ett par andra glasögon? Ja, det är ju då att kinesiska investeringar blir ju allt mer större, så att säga, bredd och omfattning på investeringarna. Och när de började gå in i Afrika så var det ju väldigt mycket råvarurelaterat, olja, gas, mineraler och annat. Men om man ser på vad kinesiska företag har gjort, det finns en uppskattning att idag, eller för några månader sedan enligt färsk statistik, så fanns det mer än 18 000 kinesiska bolag i 177 länder. Och 2014 var det första året när Kina blev nettokapitalexportör, alltså investerade mer ut ur landet än tog emot investeringar in i landet, trots att Kina ändå var världens största mottagare av utländska direktinvesteringar. Så att det dyker upp på alla plan, och i vissa fall kanske man inte känner till att
flera av de största svenska börsnoterade bolagen på sina ägarlistor har kinesiska investerare. De kanske har gått via externa fonder och så vidare, men det dyker upp. Jag kommer att tänka på en nästan filosofisk fråga. Kina representerar en marknad som är styrd av en stat, en stark stat. Många afrikanska länder är inte heller kanske så fria än så länge i ekonomisk standard. Många tuffa politiker där också. Är det så att staten, statligt styrda länder kan konkurrera med de här fria ekonomierna på ett jämbördigt sätt, eller kommer de tvingas bli mer liberala i sin ekonomi innan de kan konkurrera? Ja, det är en bra fråga. Därför att också i Kina, i kommunistpartiets högsta ledning, så har man ju också en diskussion huruvida den nuvarande modellen är långsiktigt hållbar. Det vill säga till exempel stora statliga företag, tack vare förmånliga lån, tack vare protektionism och annat som har hjälpt dem både i Kina och kanske hjälper dem ut ur Kina, kanske faktiskt är de stora, största kapitalförstörarna. Nu när Kina då fokuserar på att få bättre avkastning på det kapital som man använder. Och istället vill man ju då gynna. I fredags så öppnade det kinesiska parlamentet National People's Congress sitt vårmöte. Jag brukar likna det vid ett börsbolags kapitalmarknadsdag. Det är rätt så förutsägbart vad de kommer att säga. Premiärministern då kom i sitt tal in på att oerhört mycket fokus på innovation och att uppmuntra folk att starta eget. Så det går ju emot det här, den tidigare modellen. Och det, så det ser vi ju då kanske också i Afrika, att det finns både de här stora statliga jättarna inom byggnad och hamn och så vidare. Sen finns det privata aktörer som kommer in på ett annat sätt. Nu har vi fått känna lite på både Kina och Afrika här, men jag vet att du har varit ute och frågat spararna vad de anser om tillväxtländer. Just det, vilket tillväxtland skulle du själv investera i om du fick välja? Följ med här, får ni se på stan. Sanningssägande, vad säger de? Ett tillväxtland, får man inte säga att Kina är ett tillväxtland, då skulle jag definitivt göra det. Någonstans långt borta, ett riktigt tillväxtland. Det finns liksom en optimistisk framtidstro där man bygger också en slags tanke om en välfärdsstat i Brasilien. Latinamerika väljer ju Brasilien. Antingen Kina eller Japan, för de är väldigt stora inom just informationsteknik. En afrikansk fond tror jag skulle välja. Alltså som, jag tror mycket på Afrika framöver. Kanske Nya Zeeland. Varför då? Ja, det verkar vara ett ganska stabilt land tycker jag. Ja, jag får fråga min man för jag vet inte. Det vet inte jag heller. Då skulle jag nog sätta Schweiz på den. Det var ju lite... Det där Schweiz, det var faktiskt fler som svarade det än vad vi fick med här i klippet. Och jag tror att det var lite oro för världsekonomin som får att säga Schweiz som tillväxtland. Det var lite kul, men ja, där är vi. Jag tycker att det finns något väldigt positivt i de här väldigt divergerande synerna på vad som är en tillväxtmarknad. För att det är ganska få länder utanför Europa som faktiskt har en fallande, alltså som inte är tillväxt utan är nedväxt eller vad man nu ska kalla det för. Mm. Och det visar ju lite det här att de ser ju både Japan och Kina som en och samma och Nya Zeeland. Vilket vi kanske normalt sett inte tänker på som tillväxtmarknad. Men du skrattar lite grann åt det. Ja, hur mycket tillväxt kan de ha egentligen? Afrikafonden annars, Afrika som område, har inte svenska sparare hittat till än. Jag tror det är ungefär var tionde svensk sparar i Kina. En av 30 tror jag i Afrikafonder. Vad är det som är så svårt att förstå i Afrikas tillväxt? Jag tror att det kanske är en kombination av att tillväxtmarknader överlag inte har varit så jättebra sedan finanskrisen 2008. Det har varit bättre med räntor eller svenska marknader till exempel. Jag tror att det kan börja ändra sig nu. Så det är väl det, och sen kanske osäkerheten, inte riktigt veta vad man får, och sen, ja, jag tror att det... Ebola är en diskussion som har varit senaste året bara. Hur upplever du att Ebola har påverkat ekonomierna i Afrika? Finns det sån effekt? Det är ett konstigt svar. Men för de tre länderna som drabbades väldigt hårt så har det varit fullständigt förödande. Alltså, det är förödande. Det har tagit koll på ekonomierna för det här året. Och kommer ju bli mycket bättre såklart. Det påverkade alla andra också, därför att det var många från USA som inte vågade åka till Sydafrika, trots att det var fler Ebola-fall i USA än i Sydafrika. Och det var fler svenskar som ville åka till New York, trots att New York hade fler Ebola-fall än Kenya, men dit kunde man inte åka i alla fall.
Nigeria blev ebola-fritt före USA till exempel. Så att de här länderna drabbades av att våran uppfattning om hur farligt och hur utspritt det här viruset var så fel jämfört med hur det verkligen var. Så det påverkade kanske i augusti-september, framförallt i Nigeria, så berättas när affärsgallerier att omsättningen gick ner för att folk ville inte riktigt befinna sig på stora samlingsplatser på det sättet. Men sen dess har det tvättats bort. Då. Vi brukar ju lite felaktigt klumpa ihop. Jag menar, Afrika är ju en kontinent, det är ju inte ett land. Och det är otroligt stora skillnader. Vad ser du tillväxten i år? Vad letar du aktier? För 2015 så Kenya ser ju väldigt bra ut. Sen brukar vi kanske försöka titta förbi 2015 och ibland även 2016, för det brukar vara inprisat vid det här laget. Men Kenya ser ju faktiskt ut att göra väldigt bra ifrån sig. Jag tror Nigeria räpar sig någonstans 2016 också, 2016-2017. Det har varit en ganska kraftig korrigering, och man får ändå komma ihåg att oljepriset har fallit med nästan 50% och 70% av statens intäkter kommer från oljan. Så att det är ju vilken plånbok som helst får svårt att anpassa sig efter det på så kort tid. Men det ska nog vara klart till 2016. Men sen finns det ju väldigt många bolag, för det är det vi tenderar att fokusera på, som fortfarande har en strukturell tillväxt. Så att även om ett sydafrikanskt bolag eller Sydafrika kanske har låg tillväxt, så finns det ju enskilda bolag som har en mycket högre tillväxt än så, där man kan se väldigt mycket bra. Ja, det är precis det, för man ser ju att Sydafrika toppar ju bland de ekonomier som tros gå sämst i år. Ja, men det är ofta så att man investerar ju i bolag och inte i länder eller i ekonomier. Sen kanske aktierna är börsnoterade där. Så att om vi tar MTN då, som är vårt största innehav, det är Afrikas största mobiloperatör. De har 220 miljoner abonnenter och hoppas på att öka det med 18 miljoner nya abonnenter till nästa år. Så det är väl okej. Men det är bara 20-25% av vinsten som kommer från Sydafrika, trots att man är en av de två dominerande operatörerna där. 50% av vinsten kommer från Nigeria. Och datatillväxten är ganska stark. Så att det är... Ja, det må vara nästan 10% då, om man plockar bort det och tittar med de flesta Afrika-fonder, så kan man gå ner aktie för aktie och säga att det är en stor del som är utanför Sydafrika och så vidare. Men när tror de här andra börserna i Kenya eller i Dar es Salaam i Tanzania eller Nigeria, när kommer de andra börserna liksom att komma igång med sin börshandel? Alltså det finns ju börser och de funkar och allt sånt där, men det är tyvärr lite för låg omsättning i aktierna. Och du är Kenya som pumpar just nu, och de har aldrig haft så hög omsättning på börsen någonsin. De omsätter mellan 5 och 7 miljoner dollar om dagen. Och det ska jämföras då med Sydafrika till exempel, som är 1,5 miljard dollar. Alltså ungefär som Stockholmsbörsen. Nigeria 20-25 miljoner dollar, men det kommer, det stiger för varje år. Då, men det dröjer nog innan vi får se det här i... liksom i hundratals miljoner dollar, vilket ju kanske är det som skulle behövas i större utsträckning. Mm. Ja, vi har ju pratat lite om korruption tidigare. Det verkar ju vara ett hinder på den här typen av marknader. Hur upplever du det, Fredrik, i Kina? Blir det någon förändring framöver, eller hur ser det ut? Ja, jo, det märks ju redan nu. Det är ju positivt. Men tänk dig om man jobbar som anställd på en hög position på ett stort statligt företag. Då var det ju fram tills när antikorruptionskampanjen gick igång någonting som man stoltserade med. Men nu är det väldigt få som stoltserar med det, därför att väldigt många är oroliga för om de ryker härnäst. Hittills har höga chefer på minst 70 stora statliga företag i Kina arresterats på grund av korruptionsanklagelser. Det är någonting man kanske skulle ha som någon slags nytt mått på vilka statliga företag ska man investera eller inte investera i. Men sen generellt, om det här kan leda till att företagen faktiskt fokuserar på rätt saker och inte på fel saker, det vill säga korruption, så kan det långsiktigt vara bra. Men the jury is still out, så att säga, om hur långt och hur effekterna blir långsiktigt. Men det är klart att det märks. Och hur ser det ut i olika länder i Afrika? Kan man
man ska kanske inte klumpa ihop det, men finns det några länder som har kommit längre fram och det finns det några områden eller bolag eller branscher du aktar dig för? Det finns ju några länder som har kommit långt och som inte alls är så tokigt, men det är ofta ganska små. Alltså Botswana rankas ju ofta väldigt högt, eller lågt, eller man ska se det, inte högt på korruptionsindex. I övrigt så det är svårt att veta om det blir varken bättre eller sämre. Det är nog mer som det alltid har varit. Jag blir lite trött ibland på det här korruptionssnacket. Jag tänker bara på Eniro. Vi har ju det i Sverige, men när vi tittar på andra länder då är vi oj. Men så har vi själva liksom 12 000 aktieägare som sitter där och håller i sina aktier. Eller massa skattebetalare i Göteborg. Det finns en ganska intressant sån här rankinglista som kan vara värt att läsa. Det kommer från World Economic Forum. Och tittar man på det som borde vara det absolut viktigaste som aktieinvesterare, det är ju årsrapporternas tillförlitlighet, det är styrelsernas accountability, om man beräknar det, vad man ska kalla det för, corporate governance, minoritetsskydd och lite sånt. Och då finns det tre länder som rankas 1, 2 och 3 på alla de här med tripplarna. Och det är Sverige, Finland och Sydafrika. Och det tycker jag säger lite grann om att vi har investerat i ett sydafrikanskt bolag som sedan agerar i övriga Afrika. Då har man åtminstone de här grundbultarna som man som investerare vill ha. Mm. När ni själva lägger era sparpengar, PPM eller vilka pengar som helst, hur mycket lägger ni i tillväxtregioner som representerar Afrika och Kina bland annat? Och mycket lägger ni i etablerade ekonomier? Hur hittar ni själva balansen där, Karin? Förlåt, nu hörde jag inte riktigt vad du sa. Det ekar lite här. Det ekar, jag hör också att det ekar. Jo, ditt eget sparande. Ja. Hur mycket lägger du i tillväxtregioner och hur mycket lägger du i etablerade ekonomier? Ja, men jag har faktiskt en hel del i tillväxtregioner. Är det 50-50 då, eller? I pensionssparandet, inte riktigt. Det är faktiskt så att det är en 70-30 kanske. Men jag får väl lov att erkänna då att jag sparar i min egen fond för att jag ska vara investerad med kunderna, tycker jag. Du som inte har en egen fond, vad investerar du i? Hur har du fördelningen tillväxtländer och etablerade ekonomier? Ja, när det gäller pensionssparandet så är det minst 50% tillväxtmarknader. När det gäller andra investeringar via fonder och aktier så är det i alla fall 30-70, tror jag. 30 tillväxtmarknader, 70 OECD. Och vilken är din favorit bland tillväxtländer nu då? Överraska oss. Jag kommer inte överraska, för jag tror faktiskt att Kina är på väg åt rätt håll varje aktieutveckling. Sen så finns det saker och ting som kommer att ta längre tid vad gäller den reala ekonomiska utvecklingen. Men bolagen som jag träffar på mina resor, jag vill helst träffa privatägda kinesiska bolag. Det spelar ingen roll om de är noterade eller onoterade, men det finns oerhört imponerande bolag som ingen känner till idag, men som kanske kommer slå världen med häpnad. Det ser vi fram emot. Nu har vi en ny gäst på väg in som är ute och jobbar till vardags och möter frontierländerna, så de här små ekonomierna verkligen vid kanten på den moderna världen. Magnus heter han i förnamn och i efternamn heter han, välkommen in ska jag säga också, Magnus Brännström. Hörde du den orientaliska musiken? Förlåt? Hörde du musiken? Ja. Det var orientalisk sådär. Många förknippar ju Oriflame med Ryssland, men det växer väldigt mycket i andra delar av världen just nu. Vilket land har du som favorit? Just nu så är det väl en hel del länder. Det är väl framförallt länderna ute i Asien och även i Afrika. För vår del så satsar vi väldigt mycket just nu i Kina, Indonesien, Indien, Turkiet och Mexiko, och sen så de här hela den nordafrikanska bältet med Egypten, Marocko, Algeriet, Tunisien. Och så du räknar upp hela min atlaskunskap, känns det som. Förlåt? Du räknar upp hela min atlaskunskap på en gång. Det var inte en favorit, det var väldigt många. Ja, med ett bolag som Oriflame och vår... När man jobbar i de här länderna så är det viktigt att man har några favoriter, för det är alltid några problem med några. Men om du måste välja en nu då, för vår skull? Nej, då skulle jag nog ta fram... Alltså min personliga favorit är mycket Indonesien. Därför att där har vi en
en väldigt, väldigt stark situation. Vi har jobbat väldigt länge, vi har funnits i Indonesien till slutet på 80-talet. Vi har varit långsiktiga och vi har en väldigt, väldigt stark business i Indonesien. Den är vår näst största försäljning och den är vår näst största i vinst och den växer med stark tillväxt. Och med 240 miljoner människor så kommer jag se Indonesien under många, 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 många år. Och dessutom gillar Indonesien därför att i kontrast med många tror så är Indonesien det land i världen där vi är längst framme i vår omställning till att vara en digital direktförsäljare av kosmetik. Du kom in på nästa fråga. Ja, precis. För jag menar, den som inte följer Oriflame-aktien i detalj så har det ju hänt mycket då som vi kan konstatera efter Ryssland. Men vad är det egentligen som händer i Ryssland? Vi är lite nyfikna. Ja, Ryssland är en stor fråga, men det är klart att det är vårt största bolag. Vi har varit där länge, vi har en väldigt stark position på marknaden. Men tyvärr så drabbas vi naturligtvis också av den försämrade situation som finns i Ryssland och inte minst då valutan. Vi har ju en väldigt stor valutaexponering. Så att, den underliggande businessen för oss i Ryssland är inte så dålig. Men det är klart när man konverterar det till euro som vi rapporterar i så blir resultatet nedslående. Men har det varit tuffare med myndigheterna de senaste åren om du jämför med när ni startade upp och växte som snabbast? Ja, vi har ju både ja och nej så att säga. När vi började i Ryssland så var det ju väldigt många lagar och förordningar som var väldigt otydliga. Det var svårt att förstå. Det var en svårmanagerad situation. Det har ju blivit enklare och enklare, men samtidigt så kan man väl säga det under sista åren så har vi då under föregående år även rapporterat att vi har då fått ett skattemål som vi uppfattar som inte korrekt och vi har då kan man säga vi har hittills alltid vunnit skattemål mot skattemyndigheten i domstol. Och så trodde vi även denna gång, men den här gången har vi då förlorat ett mål mot ryska skattemyndigheten trots att både våra jurister och våra revisorer, både internationella och ryska, tycker att vi har rätten på vår sida. Och det är väl något som vi har också påtalat som en oroväckande situation. När det gäller de här tillväxtländerna så talar vi ofta om att mobiltelefonen kan få en ny roll. Här kan man börja handla på ett helt annat sätt än tidigare. Ni har ganska mycket försäljning på internet har jag lärt mig. Hur fungerar det för ett kosmetikaföretag? Det känns inte så mycket nätet, det känns mer som en överdisk. Ja, men om man tänker så här att det blir mer och mer som blir på nätet överhuvudtaget i hela världen. Och den stora frågan lite grann för oss är ju att de flesta av dem som är konsulenter som vi kallar dem, eller medlemmar som köper utav oss, de vill också köpa på det enklaste sättet. Därför har vi utvecklat då en teknologilösning där de lägger sina order direkt på nätet. Och vi har en hemsida som är precis som alla andras hemsidor där man kan gå in och köpa. Men behövs konsulenterna då framöver? Ja, alltså alla har ju en hemsida. Att ha en hemsida är ju ingen fördel i sig. Utan den stora utmaningen för alla företag i framtiden är ju att hur ska jag få människor att komma just på min hemsida? Och då ser vi ju det mer och mer att det som gör att jag vill köpa, det som gör att jag vill gå in på någon speciell sida för att köpa saker och ting är faktiskt oftast en rekommendation från någon annan konsument eller konsulent. Och därför så kan man säga att vi ser ju våra medlemmar eller våra konsulenter som de som kommer att vara våra annonsörer, de som kommer att påvisa varför man ska gå in och köpa just från våran sida. Helt plötsligt så känns det som att man sitter med ett medieföretag. Eller vad säger SvD-panelen där borta, Olle? Det här är ju strategier som vi jobbar med varje dag. Ja, men vad säger Karin, du som kan Afrika? Vad har du för fråga till en som jobbar liksom i praktiken i Afrika och överallt annars också verkar det som? Har du någon fråga du tänker på? Det här måste jag fråga om jag har chansen. Jag tänkte väl mest Oriflame, mycket makeup. Men det som slog mig är i Nigeria till exempel. Unilever har inga hårprodukter för svarta hår. Och så fick jag höra världens roligaste statistik. Det visar sig att det säljs 3,5 miljarder kalufser i Nigeria om året. Men alltså man, det är ju löshår, man byter hår för, jag vet inte om ni har tänkt på det, men det är liksom... Så du frågar till Oriflame när jag köper in kalufsföretag och kompletterar med? Bör ju ha en hårprodukt för Afrika helt enkelt. Produktanpassning måste vi ju göra mot de olika regionerna. Det gäller ju att människor i södra delen av jordklotet vill bli vita och de som bor i norra jordklotet vill bli bruna och de som
bor i norra jordklotet har torr hud, och de som bor på södra, framförallt ute i Asien, har ofta, de vill ha produkter för, eller så här, för torr hud, så att säga. Och det är klart att i Afrika så har vi då utmaningar vad gäller make-up, där man vill ha en annan make-up, och även hårprodukter. Men det handlar ju också för oss om att, att vi vill koncentrera oss just nu på hudvård. Och den hudvårdsserie som vi har passar faktiskt väldigt bra i Afrika, och vi får väldigt bra resultat. Så det handlar lite grann om volym, och när volymen kommer så kommer vi även titta på hårprodukter. Sen vet jag inte om det kommer att gå så långt som vi går till kalufser. Det får väl, men det är en produktinnovationsidé som vi får ta med oss. Jag säger inte det. Jag läser om någon svenskar som är väldigt duktiga på kalufser, alltså europeiska kalufser likväl, men det går säkert att kopiera. Olle, vad har du för fråga till här gästerna vi har nu? Nej, men det var ju intressant att Magnus Brännström nämnde det här med den rasande rubeln då och hur det påverkar Oriflame. Men man skulle gärna vilja borra lite mer i det här. Jag menar, en av dem som sätter agendan mest det här året är väl Vladimir Putin. Och hur ska man agera där som utländsk företagsledare i relationerna med de ryska myndigheterna? Ska man försöka, ja, men det är business as usual, man går aldrig in på politik utan man bara fortsätter göra sina affärer? Eller tvingas man på ett sätt relatera till sanktioner och sådana saker som ändå är ålagda en del ryska företag och en del ryska personer från till exempel europeiska myndigheter? Hur ser du på den frågan? Jag tror att det är väldigt viktigt att när man bestämmer sig för att gå in i vilket land det är, eller om man vill jobba internationellt, så är det väldigt viktigt att man bestämmer sig för ett, vad är hans egna värderingar, vad vill man stå för, men också att man naturligtvis också förstår att om jag börjar jobba i ett annat land och jag vill handla med dem, så måste jag också vara väldigt, väldigt medveten, utbilda mig i deras kultur och deras värderingar, så att jag anpassar mig till den verklighet som de befinner sig i. Och som alla länder så förändras de, den underliggande verkligheten ibland, och då måste man anpassa sig till den. Men man får inte göra våld på sina egna värderingar eller sitt eget sätt att vara. Men i Oriflames fall så känner vi att vi är ju ett företag som verkligen vill vara internationella. Vi tror på frihandel, vi tror på handel, vi tror på att göra människor framgångsrika genom att de får jobba för sig själva och få skapa sin egen framtid. Och det känner vi att vi kan fortsätta göra i Ryssland under de rådande situationerna. Och att det kanske inte blir mer ännu viktigare för vanliga ryska människor att få hitta en stabilitet i sitt liv genom att jobba med ett partnerföretag som Oriflame, få bli egenföretagare och bestämma sin egen framtid. Så att jag ser ganska ljust på våra långsiktiga möjligheter i Ryssland och på andra delar av jordklotet också. Alexander, du sitter och kan aktier in på bara skinnet. Vad säger våra aktieägare, eller aktiesparare? Vad köper de i Oriflame-fallet? Köper, säljer? Nej, våra kunder vet faktiskt inte riktigt vad de ska tycka om Oriflame, varken bu eller bä. Hittills i år så är nästan precis lika många som har köpt och sålt. Och även på, om man tittar på längre sikt, på 5 år, så har ägandet i aktien, det har inte gått ner och det har inte gått upp så mycket. Den har gått precis i linje med kundstocken. Så att det är väldigt ljummen aktie bland våra kunder. En snittaktie på börsen. Så är det. Då måste vi vända oss någon annanstans för att få lite kunskap. Det är väl dags för Börspodden då. Vad ska man göra med Oriflame egentligen? Vi har två börsnördar här uppe. Johan och John. Nu är Johan igång. Ja, men jag förstår att Avanzas kunder är lite osäkra. För det är klart, aktien har gått jättedåligt om man tittar några år tillbaka i tiden. Och det är väl det som kanske attraherar en del. Men tittar man på hur det ser ut i verksamheten, så ser jag ett antal problem som är lite svåra att bortse ifrån. Dels har man ett strukturellt problem när man tappar andelar mot mer traditionell handel. Och sen har man ju det här valutaproblematiken. Och för att motverka den så måste man höja priser. Vilket i sin tur leder till att det blir ännu svårare att behålla marknadsandel. Så det är en problematik som inte jag riktigt gillar, vilket gör mig lite skeptisk. Dessutom har man ju en ganska hög skuldsättning, vilket gör att bolaget inte längre delar ut pengar. Och min fråga var egentligen köp eller sälj? Ja, men du får lugna dig lite. Och det är populärt nu. Så att jag säger avvakta nu. Om jag måste sälja någonting så blir det sälj. Okej, avvakta. Vad är 17 meter? Du kommer inte undan med avvakta. Nej, men då blir sälj. Antingen är det, tänk alla som sitter med Oriflame, ska den behålla eller inte? Nej, men har man varit med på det här tåget ner, så tror jag att då kan man lika gärna vänta lite till. Det kan ju hända någonting i Ryssland. Rubben kan fixa till sig och då kommer den här aktien sticka upp rätt mycket.
Så att, men det är en högriskplacering. Tack så mycket, John. Johan, förlåt. Tack. Johan, vad säger du? Du får försvara dig. Jag tror inte jag ska försvara mig, utan det är frågan om vilken sikt man ser saker och ting på. Jag tycker att vi har en väldigt, väldigt sund affärsmodell i form av att vi ligger dessutom geografiskt långsiktigt väldigt rätt till. Även om naturligtvis på kort sikt så håller jag med om att det finns en del utmaningar i de länderna vi finns i. Men om man tittar på att de länderna som jag börjar räkna upp, så nu börjar jag utgöra nästan hälften av min försäljning, dock inte hälften av min vinst än så länge. De växer med tvåsiffrig tillväxt. Så jag tror att på lång sikt så är vi en väldigt, väldigt intressant partner, både för våra konsulenter och för de aktieägarna som vill vara där. Aktieägare gillar ju utdelning. De vill ha pengar tillbaka. När kommer du ge pengar tillbaka? För då tror jag att aktieägarna också kommer tillbaka. Jag tror att det är så här. Jag tror att om man tittar på vår historia så har alltid Oriflame varit väldigt aktieägarvänliga. Med en hög utdelningsvilja, och vi vill verkligen fortsätta vara det. Men samtidigt kan man inte bortse från det faktum att vi idag i och för sig inte har en hög skuldsättning. Vi har nettet EBITDA på under 2. Men samtidigt så kan man inte bortse från att vi opererar i länder som är just nu väldigt volatila, och inte minst med valutan som är... Så utdelningen kommer om 3 år eller om 5 år eller 10? När våra nettet till EBITDA är nere på någonstans runt 1, då kommer vi komma tillbaka på utdelningsbanan. Och när gör den det då? Ja, det vill inte jag idag spekulera om, med tanke på att det är saker och ting som är lite utanför min kontroll. Men det är inte månader, 3 år vi talar om? Jag vill inte spekulera i det. Det är år han talar om. Nej, jag skojar. Ja, vi har ju fått en hel del hjälp här från er tre i soffan att prata om länder som jag inte normalt sett kommer att tänka på. Men vi ska få ytterligare lite hjälp att få veta mer om andra tillväxtländer som har ett nytt roligt namn för mig i alla fall, frontierländerna. Ja, det är de här små länderna, så här små ungefär. Ja, Magnus var inne på det här med Indonesien. Ja, de ska in här i soffan på något sätt. Ja. Små länder, 30 stycken, finns i Afrika, i Asien, Vietnam är en av dem, Peru är en annan. Och den som kan det här heter, välkommen in, Peter Elam Håkansson. Ryssland. Hörde de applådera i takt nästan när du kom in. Härligt. Ja, nu missade vi Claes Kalinka här. Men ja, BRIC, är det bara att glömma? Det är de här Frontier, och varför? Ja, Frontier är ju spännande eftersom det är ju nästa generations tillväxtmarknader. Så det är det som är på gång och som kommer komma framöver. Så därför är det riktigt, riktigt spännande. Men har de tagit över tillväxtracet, eller är det där vi ska sätta våra pengar, för det är där det kommer växa mest? De är fortfarande en ganska liten del av världsekonomin och ännu mindre del av världsbörserna. Så att, där finns en hel del att göra. Vi hade någon siffra i förväg här som du nämnde. Var det 5% av, alltså frontierländerna står på 5% av BNP jämfört med tillväxtländerna? Någonting sånt. Det är nog ännu mindre faktiskt. Ännu mindre, så var det. Mm. Mm. De är små. Ja. Men det finns ju kritik. Alltså, de är ju känsliga för hög dollar, högt oljepris i för sig, så har vi lågt, de gynnas de lite, men när det här utländsk kapital och så blir det lite oro i världen, så tar man bort pengarna från de här små spännande ekonomierna. Överdriver jag riskerna nu, eller? Ja, det är ju så här att historien har visat sig att de här länderna är ganska stabila faktiskt. Mycket mer som de är så pass små fortfarande i det globala perspektivet, så är det inte där de stora penningflödena hamnar. Och det finns väldigt få ETF-er och sånt som handlar om de här marknaderna också. Så att de är faktiskt mer stabila än man tror. Dessutom ser det så pass många olika ekonomier och olika valutor som tar ut varandra ganska väl. Kan du nämna några av de här länderna som är dina favoriter, så vi får en bild, liksom, en minnesbild av vad du egentligen pratar om? Jag gillar ju faktiskt såna här länder som Saudiarabien i Mellanöstern, som det händer väldigt mycket just nu. Jag gillar även Nigeria i Afrika, som är stora möjligheter men stora risker också. Det är sånt som jag tycker är spännande faktiskt, att försöka komma in och göra någonting av den situationen. Och även länder som Pakistan, Nigeria, Sri Lanka i Asien. Men ett land där inte kvinnor har körkort eller får köra bil, ska jag säga, Saudiarabien tänker på. Kan man gilla ett sånt land? Jag tror alltid man ska tänka på vad som håller på att hända i ett land och hur man kan bidra till en förändring. Jag var i Riyadh förra veckan och besökte en massa bolag, och väldigt mycket kvinnor jobbar nu. Det finns också mycket mer kvinnor i stadslivet, och om du går ut på shoppingcenter eller bara på gatorna, så du ser mycket mer kvinnor än vad du gjorde förr.
Men vi har ingen saudisk ambassadör längre i Stockholm. Påverkar det? Det påverkar inte oss i sig. Vi investerar i saudiska bolag. Och det som är så underbart är att du har en ung befolkning som förändrar sig snabbt och som driver på förändringar. Och så finns det väldigt mycket intressanta bolag i sånt som vi gillar. Allt ifrån snabbmatskedjor till bolag som driver universitet och högskolor, sjukhus, konsumentprodukter och dagligvaruhandel och sånt. Och det är ju precis det man vill investera i. För det är medelklassens framväxt över hela världen som är vårt stora investeringstema. Men oljepriset är ju ner. Ska man verkligen investera i Saudiarabien? Känner att vi bara argumenterar emot här. Men det ja. Låter ju som att det kommer bli tufft gick, där. Det gick ju ner i höstas ganska mycket på den biten. Så kan man ju se det som ett bra tillfälle att komma in i marknaden. Och så är det också, valutan är ju kopplad till dollarn. Så dollaruppgången gynnas då. Generellt sett, de här länderna är påverkade. Saudiarabien är faktiskt bästa marknaden i år. Mm. Att det är ju klart att finansmarknaden tycker att det är något som händer rätt. Och det är också en marknad som håller på att öppna upp för utländska investerare på bred bas. Vi handlar någon form av depåbevis just nu. Och när det här kommer hända, när det öppnar upp nu under troligen första halvåret, så kommer det komma mycket mer penningflöden från de här marknaderna också. Men pensionsstiftelser och privata investerare, hittar de till de här länderna överhuvudtaget? Ja, men det är fortfarande ganska lite pengar på global basis. Om man tar emerging markets som global företeelse, de fonder som finns, så är ungefär 1200 miljarder dollar investerat där. I Frontier är det ungefär 22 miljarder hittills. Så det är ungefär så mycket som det var i emerging markets när jag började arbeta med emerging markets för sådär 25 år sedan. Och sen har det hänt en del. Det finns säkert mycket spännande möjligheter i Frontier framöver också. Men du sa att man kan vara med och påverka till exempel regimer som i Saudiarabien. Går du ge något exempel på det, eller är det mer en upplevelse att du ser att det sker en successiv förändring? Det är ju så att alltid när man är aktieägare i bolag så påverkar man bolagens agerande. Vi jobbar väldigt mycket med alla olika typer av CSR-frågor, corporate social responsibility-frågor, som en del av våra möten med bolagen. Och sen försöker vi också påverka hur finansmarknaden utvecklas och andra saker. Imorgon ska jag till exempel till Serbien och träffa deras, på inbjudan deras regering för att diskutera utvecklingen av deras aktiemarknad och så, som också är en frontiermarknad då. Så att man kan engagera sig definitivt. Nu kommer kocken in här igen. Vad har han nu på gång då? Ja, förlåt Claes att jag kommer att störa mitt i intervjun här, men du sa att det var lite lång kö och jag har öppnat lite ostron till dig eftersom jag vet att du älskar ostron. Är de från Västergötland? Bohuslän så är jag intresserad. Gillar ni ostron? Vi får hugga in här. Så att... Det är franska ostron, fin de Claire ostron från Normandie. Ja, det är okej det också. Ja. Tack, så mycket. Tack så mycket Pontus. Tackar. Jag får bjuda för här innan det blir varma. Hugg in. Tackar. Inga servetter och ingen champagne, men det är gott ändå, eller hur? Tack. Vad säger ni när ni hör Håkansson här, Elam Håkansson snacka så kärleksfullt om frontierländerna? Ska du också smaka pressen? Förlåt. Jag tror att jag avvaktar lite med tanke på att någon ska ju programleda. Hugga in på den här. Ja, precis. Frågan är om vi ska lämna Saudi eller om vi ska släppa in svensken panelen. Jag kan tänka mig att de också kanske har någon fråga. Ja, just det. Just på det ämnet. Borta. Joel Dahlberg, vad tänker du på? Hallå. Jo, jag vill gärna fråga våra förespråkare för tillväxtländerna. Vad jag förstår så finns ju ingen tydlig koppling mellan stark tillväxt på börsen och stark tillväxt, ekonomisk tillväxt i ett land. Kan ni bara kommentera lite grann kring det? Jag vet att Stockholmsbörsen till exempel sedan de senaste 6 åren har ju slagit den kinesiska börsen rätt ordentligt. Så att, hur resonerar ni där när det gäller just... Alltså, jag och säkert Peter här och vi som tittar på såna här frontier markets eller emerging markets. Det är så väldigt stor del av ekonomierna som fortfarande är informella. Och det gör att övergången från den informella ekonomin till den formella ekonomin pågår oavsett hur stark den egentligen lite hittar på siffran som BNP-tillväxten är. Liksom. Så att nu kanske vi inte ska tycka att folk ska dricka alkohol i stora mängder, men det visar sig ju när man gör undersökningar att oavsett hur mycket pengar du har så dricker du ungefär lika mycket bryggeriprodukter om det är öl eller annan alkohol liknande. Skillnaden är att du dricker en formellt producerad, fabriksproducerad produkt eller att du dricker någon som du har bryggt hemma i börsen. Och ser vi det ur det perspektivet, att hela den här informella sektorn och ska börja gå in i den formella,
då har du minst 5 gånger tillväxt kvar bara i Afrika. Mm. Så att det är så mycket tillväxt det finns, och då kan ekonomin nästan bara stå stilla så länge du hittar en produkt där du kan gå in och sälja på den informella sektorn och konkurrera med dem. Och i Kenya var man väldigt, väldigt lyckosam med det här i många år via ett av bryggerierna. Man skapade en öl som var ren, alltså det inte var så mycket giftiga ämnen i, som skapade en massa med entreprenörer i form av lokala barägare och så vidare. Och så var det en ölprodukt som bara såldes på burk, och det kallades då för Senator och Senator Keg som man sålde. Och det här tog marknaden med storm och volymerna ökade konstant. Ända tills kenyanska staten förra året kom på att det här måste vi beskatta, för det kan vi ju tjäna pengar på. Och slängde en, om det var en 25% eller 40% i skatt på, och egentligen spelar inte så stor roll hur mycket. Volymerna första kvartalet föll 85%. Mm. Här ser man politisk risk. Ja. Och nu upptäckte staten vilket miss det var, eftersom bolaget inte tog på sig kostnaden, för marginalen på den här produkten redan var så liten. Så att nu funderar man väl på om man kanske ska ta bort den här skatten ändå. Men det säger lite grann om tillväxtpotentialen som vi inte ser i BNP-siffrorna. Och om man tar just Afrika då som case in point, så den drivkraften finns i Sydafrika också. Och det är kanske därför som vi hela tiden får se positiva resultat från bolagen, trots att den liksom, ja, tittar man på all statistik så ser ju allt bara nattsvart ut i Sydafrika, och ändå så ser vi att tillväxten i affärskedjorna finns där, att bankerna fortsätter att växa, mobiloperatörerna fortsätter att växa. Så att, jag tycker man ska komma ihåg det ibland. Magnus, jag tänker på smink. Det låter, i mina värld så är smink billigt. Jag vet inte om jag har rätt. Mina döttrar har inte lärt mig allt det där. Men det verkar som att man behöver inte ha så mycket lön för att kunna köpa smink. Är det, alltså BNP är ganska... Nej, det är ingen tvekan om att kanske inte på nivån av vodka då, eller öl. Men att vara, att känna sig själv... vacker, eller att vilja unna sig det lilla, en liten guldkant, det är väldigt viktigt, och även i dåliga tider så fortsätter ju folk att köpa smink, det är ingen tvekan om det. Det är klart att vi ser skillnader mellan olika kategorier, att man, om man i dyra ekonomier eller i goda tider, då köper man hudvård som kanske är en långsiktig produkt, medan när man inte har någonting annat så köper man läppstift, för då i alla fall... Jag brukar köra choklad, det funkar jämt. Peter, vad funderar jag på? Du ska inte stå och försvara Putin här, behöver du inte göra, men jag tänker, jag upplever att Putin har gjort bort sig. Förlåt? Putin, den här mannen längre bort här, han har gjort bort sig totalt. Kan de ha kvar honom? Kommer västvärlden någonsin acceptera Ryssland om inte Putin som byts ut? Är jag tuff nu? Ja, problemet är ju för att han är så populär i Ryssland. Så att det är ju, ryssarna själva gillar ju honom och de gillar vad han gör. Vad ska man se om framtiden för Ryssland? Jag tror att det, hela nyckeln är det fredsavtalet som finns nu med Minsk 2. Jag tror att alla möjligheter finns där för ett fredsavtal just nu. Jag tror att alla har incentiv att det blir någonting. Och kommer det hända så vore det bästa som har hänt för Europa. Det är ju så också att de här sanktionerna som ligger från EU, de är ettåriga. De går ut den 31 juli om inte 28 länder bestämmer sig för att fortsätta med dem. Och jag tror inte det är så stor sannolikhet att alla av 28 kommer gå med på det. Så jag tror att det finns ett fantastiskt bra tillfälle att se till att det blir fred i Ukraina nu. Nu sitter ni i en soffa bland proffs, tillväxtproffs. Har ni någon fråga sinsemellan här nu som vi kan tjuvlyssna på när vi är på Tumanhand så här? Fredrik? Jag tänkte fråga Magnus vad det gäller försäljningskanaler i Kina. Med tanke på e-handels explosionsartade utveckling i Kina. Har ni er egen onlineförsäljning eller går ni via Alibaba och Jingdong och sånt? Vi går själva via de hemsidor som vi så att säga driver. Men det är klart att Taobao till exempel är oundvikligt en del av det som exempelvis finns länkar in från Taobao till Oriflame och till våra konsulenters hemsidor. Så att det är ju som du själv är inne på att det är en otroligt stora hemsidor och de är oundvikligen en del av hela kedjan. Det går inte att komma ifrån. Mm. Okay. Nu får publiken komma med sin dom. Ni får välja mellan Kina, Afrika, Oriflame, det udda val, eller ta Frontier också. Nu får ni representera det. Jag får inte vara för snäll mot honom. Vi börjar med Kina. Hur många skulle välja att spara i Kina efter det här samtalet? Det var 14%. Ja, vi får se om det är bra eller dåligt, det vet vi inte än.
Det är mer än Sverigesnittet. Afrika, Karins Afrika. Det var 27,5. Det är bra jobbat. Oriflame, där har vi en tuff. Oriflame-aktien, kan det vara någonting? Han lovar utdelning om några år, han lovar. Tänk på det. Nej. Nej då. Du har lite hemläxa där, Magnus. Ja, han tar det som... Ja. Frontierländerna, de små spännande ekonomierna runt om i världen. Vad säger ni om det? Hur många kan tänka sig lägga en krona där? Ja, nu var vi uppe tror jag, i 16-17% igen där. Ja. Karin, grattis, du vann. Ja, men tack så hemskt. Tack så mycket, panelen. Jag måste tacka publiken. Ja, men det verkar som att SVD hade en liten sista avrundande fråga. Jag kunde inte motstå bara göra en liten kommentar. Som journalist så älskar man ju bra citat och man samlar på dem. Och vi står ju live-rapporterar här på Svenska Dagbladets sajt. Vi har ju fått några riktiga pärlor ikväll. Det första var ju Fredrik Reinfeldt som sa: jag har inte en enda aktie, men jag har en bostadsrätt och en Fiat, sa ju Fredrik Reinfeldt. Och nu kom ju nästa citat som självklart åkte in i livebloggen här. Jag gillar Saudiarabien, som Peter Elam Håkansson sa. Och det är nog han... Det var inte, till och med Jakob Wallenberg har inte vågat gå så långt den här veckan, så att säga. Jag gillar Saudiarabien. Så med andra ord, tack så jättemycket. Tackar. Tack.